Så, Jan, varsågod. Tack så mycket, Tommy. Först vill jag säga att det är jätteroligt att se så många här som vill höra om fusion. Och i utskicket så såg ni också att vi ska försöka besvara en hel del av de här frågorna som ni kanske ställer er när ni tittar i media och ni ser fusion i alla andra sammanhang. Skulle jag misslyckas med det så har vi en frågestund efteråt att ta upp, täppa till eventuella hål. Ja, hur vi tänker på fusion? Det är ju solens energikälla och det här kommer ju handla då om att solen kan bli en uthållig basenergikälla här på jorden. Men det är ju en stor teknisk utmaning och det har ni också förstått. Det tror jag alla ni här vet att det är. Vi har ju hållit på att utveckla fusion under så många år. Varför tar det sin tid? Nu bygger vi den här maskinen ITER som ni kommer få höra mer om under det här föredraget. Världens största energiforskningsanläggning. Men sen ITER är ju inte slutprodukten. Och hur ska vi gå från den här stora maskinen till fusion i eluttaget? Och sen kan man göra då fusion. Det är ju sån där nukleär energi. Är det riktigt säkert? Ja, som Tommy sa då, så är jag professor på KTH och ansvarig för information inom den svenska enheten. Skulle någon vilja ha mer information och kanske mer blad, DVD och så vidare som saknas där uppe, så är det bara att kontakta mig på den här mejladressen. Hållpunkterna då? Tänkte jag att vi skulle gå igenom vad är fusionsenergi, repetera det lite kort. Och ta upp en bakgrund. Fusion, det finns ju förnybart och så. Ska vi verkligen hålla på med dyr forskning inom fusion? Och svaret på den frågan är ju då som vi förstår. Ja, det ska vi göra. Så hur ska det gå till att utveckla fusion? Men sen återvänder vi en stund till kostnaderna för fusion och försöker sätta in det i sammanhang och titta på när vi har fusion i väguttaget. Men innan vi drar igång så vill jag börja lite reklam för Nordens enda fusionsanläggning. Den finns ett hundratal meter i den riktningen. Och den ser ut så här. Och han som står här finns i publiken faktiskt. Vad är du, Lasse? Ja, det stämmer. Det här är XMT2R, en maskin för magnetisk inneslutning av fusionsprocessen. Ja, vad är fusionsenergi? Vi vet ju det, att solen är verkligen ett fusionskraftverk. Men det har vi inte alltid vetat. För ett tag sedan, rätt länge sedan, så trodde man att det var bara en stor eld. Räknar man på det så skulle det bara vara 2000 år ungefär. Men sen hade man teorier, och högt uppsatta fysiker hade teorier om att värmen kom från gravitationen som klämde ihop solen. Man trodde att det var en massa kometer som slog ner på solen och på så vis genererade energi och så vidare. Och det trodde man i slutet av 1800-talet. Men i början på 1900-talet så blev man lite klokare och på 1920- och 30-talet så kom man fram till att det är kärnreaktioner det handlar om. Det är så solen får generera så mycket energi. Och då vill vi naturligtvis göra likadant på jorden. Vi blir lite sugna på att bygga små solar här på jorden. Men innan vi tittar på det så är det ju så att solen är en väldigt het gas, kan man säga. Vi rör sig 15 miljoner grader i centrum. Och då är den inte fast form och inte flytande form och egentligen inte gasform heller, utan solen är i en plasmaform där man ser till väte och helium som ingår i solen. Elektroner och kärnor har smitit iväg från varandra och rör sig i en soppa. Det gör vi de temperaturerna. Och den här fysiken som beskriver den här soppan som kallas för plasma är då en ganska avancerad fysik. Plasma finns överallt i universum. Det finns på jorden i form av blixtar, och de är ju inte helt ioniserade. Det är bara några elektroner som smiter loss. Vi kallar det för plasma också.
Det finns plasmor i form av nebulosor, alltså stjärnornas barnkammare kan man säga. Gasmål, den här är från vår egen galax. Och sen är det faktiskt så att plasma finns och det ligger bakom väldigt mycket av sånt som ni har i vardag, ser i vardag och använder i vardag. Alla de här brylarna som är markerade här bygger på plasmaprocesser som plasmaätsning och plasmabehandling av ytmaterial och så vidare. Men vi lämnar det lite där hem, plasmor. Vi går tillbaka till vad som händer nu i solen, de här fusionsreaktionerna. Ja, det är en process som börjar med vanliga vätekärnor, de kallas för protoner. De slår ihop sig till tyngre partiklar och genererar till slut bland annat heliumkärnor och protoner och så. Och ut när, under den här processen när de slås ihop, fusionerar, bildar nya partiklar så genereras det energi. Ja, det här är ju bra för solen då. Men det skulle inte funka på jorden att göra, använda samma process. Den är för svår att få till helt enkelt. Så vi ska strax titta på vad vi har tänkt oss istället. Men innan vi gör det kan vi intressant att luta sig tillbaka en stund och tänka på solen igen. För solen är ju egentligen ursprunget till all energi som vi använder på jorden. All förnybar energi kommer från solen. Sol, vind, vatten och så vidare. Fossil energi är ju lagrad solenergi. Ny växt, organisk materia, kol, olja och gas. Alltså. Och kärnkraften är egentligen exploderande fusionsreaktorer, supernovor, som genererar de tunga ämnena. Utan de här exploderande fusionskraftverken så skulle vi inte ha tyngre ämnen i järn faktiskt. Så med det vill jag säga att fusion är ju universums naturliga energikälla. Men då, på jorden, hur ska vi göra? Vi skulle inte använda solens reaktioner. Nähä. Ja, jo, men då tar vi och provar med deuterium som har en proton och en neutron och tritium som har en proton och två neutroner. Och så låter vi dem under höga hastigheter kombinera. Och då får vi en fusionsreaktion. Om de här har så höga hastigheter att de kan stå övervinna den här potentialen mellan dem. För de är ju likadant laddade. Och det lustiga nu då är att de här summan av de här partiklarna, deras massor, den är 0,5% lägre än vad massorna var från början på de här partiklarna. Så de här partiklarna förlorar 0,5% av sin massa. Och den massan övergår i ren rörelseenergi hos de här partiklarna som kommer här. Och det är speciellt neutronen ni ska titta på här. Den tar 80% av all energi som bildas i reaktionen och smiter ut ur den här anläggningen som vi kommer ha. Den här heliumkärnan, den är laddad och den kommer vi att behålla kvar. Jag ska strax förklara hur. Ja, så alltså fusion mellan deuterium och tritium som är alltså svår att få till för de gillar inte varandra. De måste komma väldigt nära varandra för den starka kraften ska ta vid och få fusion. Det är en väldigt energität process. Ett kilo bränsle ger lika mycket energi som 1000 ton kol. Alltså. Och så är mycket för punchline. Så om det är någonting jag tycker ni ska ha med er när ni går härifrån så är det den här kunskapen. Det förklarar nämligen varför det är så svårt att få till fusion. Det var en ingenjör i England på slutet av 50-talet som heter Lawson som satte sig ner och räknade. Vad är det som behövs för att vi ska få ut lika mycket energi ur en sån här sol som vi har på jorden som vi matar in? Det måste ha varit rätt nervöst alltså, när han satt där och fick fram slutresultatet. Liksom, kommer det här överhuvudtaget att gå eller inte? Jag tror att han nog sa ja när han kom fram till det här kriteriet. För det säger att produkten av tätheten, plasmans temperatur och plasmans avsvalningstid, den ska vara större än den här siffran. Täthet förstår ni. Ju mer partiklar vi stänger in, desto mer fusionsreaktioner blir. Så det är ju naturligt. Hög täthet. Hög temperatur, ja det är också rätt begripligt. För att hög temperatur innebär att partiklarna rör sig fort och då kan de kollidera och övervinna laddningen och fusionera. Men vad är det här då?
energiinflödningstiden eller avspalningstiden. Det är ett mått på hur bra vi använder den energi vi matar in i plasman. Om den plasman, om energin vi matar in i plasman bara försvinner direkt så här, då har vi dålig hushållning och då går inte den här reaktionen ihop. Då får vi inte ut mer energi än vi matar in. Sedan trippelprodukten, det är det vi jagar, det är det vi uppfyller. Jaha. Då tänker man ett ögonblick höga hastigheter, partiklar, stänga in, det går inte. De kommer ju träffa väggarna direkt i vilket kärl som helst och så slocknar det hela. Vi har ingen fusionsreaktion. Men då kom vi på det tidigt att vi skulle kunna använda magnetiska fält att hålla partiklarna fast på. Det visar sig nämligen att laddade partiklar som de är då när de är så varma så har vi elektronerna för, har vi elektronerna för sig och kärnorna för sig. Då följer jag faktiskt de här magnetfältslinjerna. Jonerna går i princip åt ett håll och elektronerna åt ett annat håll. Och det gör att vi kan stänga in dem genom att snyggt och fint böja magnetfältet till en ring. Så första experimentet man gjorde var raka för enkelhetens skull. Men det var inte så lyckat. Partiklarna försvann ju ändå. Men här har vi knutit ihop ändarna i den rosa plasman. Vi har genererat ett jättestarkt magnetfält på de här spolarna som går här runt. Det ger magnetfält i den riktningen. Så. Ovanpå det så drar vi en ström i plasmat, den här gröna grejerna. Och det gör att vi får ett magnetfält i den riktningen. Så faktiskt så kommer magnetfältet gå som en spiral runt här. Och det är den som partiklarna följer. Det visar sig att det måste vi göra, annars får de driva ut det magnetfältet. Dessutom har det att göra med stabilitet som är lite problematiskt. Det här är lite grann som att hålla hjälm och gummisnoddar, är det någon som sa. Det är nog en förenkling skulle jag vilja. Och sen har vi några spolar här på utsidan, de där, som är till för att hålla ihop den här ringen så att den inte expanderar. Och allt det där ska ju avvägas snyggt och fint. Om man skulle bli lite mer detaljerad och titta på vad som verkligen händer, då kommer man se att partiklarna beter sig jättekonstigt och går i bananbanor så här. De kanske studsar fram och tillbaka här i magnetfältet. Eller i potatisbanor kallas det också. Ovanpå det så har de sin gyration runt fältlinjen. Så det är ganska knepigt att räkna på det. Och här ser vi också sista slutna fältytan, magnetfältytan. Hamnar partiklarna utanför den? Ja, de åker rätt ner i den här divertern eller avledaren. Så vill vi ha det för att i en reaktor så kommer det bildas aska här ute vid kanten. Men den måste vi bli av. Men nu sa jag då. Eller sa jag det? Jag sa att vi skulle ha det varmt. Därför att få fusionsreaktioner. Och solen, där kommer vi upp i 15 miljoner grader ungefär. Det duger inte för oss. Vi måste upp i 150 miljoner grader. 10 gånger mer än solen. För den här reaktionen. Deuteriumtrit. Så hur 17 ska man åstadkomma det? Jo, den här strömmen vi drar runt plasmat för att ge ett magnetfält, den har en dubbel effekt. Det är ungefär som brödrosten hemma i köket då. Ni vet, man drar en ström genom trådarna för att det ska bli varmt. På grund av elektriska motståndet. Det blir samma sak här. Kommer man upp i kanske 30 miljoner grader på det viset. Men det räcker inte. Utan då måste vi värma plasmat ytterligare och då är vi tillbaka i köket, mikrovågsugn. Man kan använda antenner här och vi har experter i publiken som kan fylla i med alla frågor som ni har. Och skaka om plasmat så att de riktigt värmer upp sig partiklarna. Och då kan vi komma upp i väldigt höga temperaturer och ovanpå det så kan vi lägga neutralstrålar. Som skjuter in neutrala partiklar i plasman tills de kommer in en bit och då kolliderar de och så blir de laddade och stannar kvar i fältlinjerna och åker runt så här världen. Och på det viset har vi kommit upp i 400 miljoner grader redan. Så man kan säga att uppvärmningsproblemet är i princip löst i en fusionsforskning. Ja. Jag satt mig ner och tänkte, vad kan man få för frågor? Och då dök det här ganska snabbt upp.
Och eftersom vi nu pratar om uppvärmning, då tänkte jag också att det kanske passar att jag säger någonting om kallvatten. Ja, 1989 så dök ju herrarna Pons och Fleischmann upp med sin flaska här med några elektroder och elektrolyt, ett salt och så vidare, och påstod att de hade genererat fusionsprocessen. Det var intressant. Äpplen faller inte uppåt. Det finns naturlagar. Det har skrivits en hel del om det där. Här har ni en bok som beskriver hela processen väldigt väl. Och det kommer skrivas om minst en bok om det som händer nu i Italien och på andra ställen också. Och varför då? Varför kan de inte ha rätt? Ja, det är lite grann som astrologi förhåller sig till astronomi. Skulle jag vilja påstå. För naturen ser ut så här, att här har vi en positiv laddning och här har vi en positiv laddning. Och för att de ska kunna fusionera så måste de här så att säga rulla upp för den här kullen som den här potentialen representerar. Och den är enormt hög, så i även ett 100 miljoner graders plasma så är det bara några få partiklar som faktiskt kan fusionera. De flesta orkar inte. Så vi måste övervinna den här potentialen. Vi måste alltså ha hög fart på den här. Kall fusion funkar inte. Det finns en enda möjlighet. Och det är att lura de här deuteriumfysen genom att föra dem lite närmare varandra. Och det kan man göra genom att använda myoner. En myon kan ta en elektrons plats i en molekyl med deuteriumfysen. På det viset så skärmar man bort en del positiv laddning och så kommer de närmare varandra. Deuteriumfysen. Och en myon kan generera 100 fusionsreaktioner faktiskt. Under sin livstid som bara inom mikroskopkörtingen. Och det räcker tyvärr inte, för den måste generera 1000 fusionsreaktioner. Den är så pass dyr att framställa, så att det räcker inte med 100 reaktioner. Det brukar kallas för ljummen fusion också, eftersom det funkar bäst i sådana 7-8-100 grad. Men kallfusion fungerar inte. Det är tyvärr sant. Ja, jag tänkte vi skulle gå till den här frågan. Jag ska inte dröja allt för länge vid klimatologiska problem, men ni har sett sådana här kurvor väldigt mycket nu som beskriver påverkan av koldioxid i atmosfären. I det här fallet har man lyckats gå 400 000 år tillbaka i tiden genom att titta på isprover på olika ställen. Och den här extrema stigningen här, som är orsakad av människan, har vi alltså aldrig sett i geologisk tid. Tittar man på de senare åren så ser vi att den industriella revolutionen har orsakat en temperatur. Eller vi kan säga så här, sedan den industriella revolutionen började så har vi en temperaturökning på jorden. Och den korrelationen mellan de här två kurvorna är ju enormt stark, som ni vet. Så att vi har tröttnat lite grann på fossila bränslen. Jag ger en kurs i fusionsplasmafysik här på KTH. Jag brukar förr alltid säga låt oss titta på kol och olja, se hur länge det räcker. Då är det viktigt att fusion får komma in. Men det säger jag ju inte längre, eftersom det är ju inte det som är intressant, utan det intressanta är när kan vi bli av med dem. Vi vet ju att vi vill skippa klimatologiska problem. Ja, så vi har ju uthålliga energikällor. Det är ju det bästa som finns. De tär inte på jorden, de är miljövänliga och så vidare. Och där ligger förnybara till. Där ligger förnybara väl till. Och det är bio, det är vind, det är våg, det är sol, det är geotermiskt, det är vattenkraft. Men de har låg energitäthet. De behöver stora arealer. Och de varierar i tiden. De behöver lagringssystem. De är inte tillgängliga alltid när man vill ha dem. Och tittar vi på Europa, som EU-kommissionen gjorde för några år sedan, så kommer man fram till att det behövs mer än förnybar energi för att vi ska klara Europa runt år 2100. Det räcker inte med förnybar energi. Den är för
intermittent, alltså den är, kommer då och då, man har den inte hela tiden. Man har inte löst lagringsproblemet. Europa, mycket infrastruktur, mycket människor, stor energi, stort energitog. Så var ska vi hämta den här uthålliga energin? Ja, en möjlighet är ju fusion. Av den anledningen att miljöpåverkan är liten. Det blir radioaktivt avfall och det kommer vi se om en liten stund. Men det är inte långlivat och vi kan välja material så det kommer inte att vara. Vi kan i princip hitta material som är väldigt kortlivat. Och definitivt inga transporter av avfall. Materialet, det radioaktiva, är kvar på plats och kan utförvaras. Härdsmältor kan inte förekomma eftersom plasmat som är ungefär 1 gram är störst i det minsta så drar ju själva processen ut. Det är alltså bara 1 gram plasma i maskin och knappen. Ja, och sen är ju fusion uthållig energi också. Vi har bränsle för miljontals år tillgängligt på land och i hav. Och det främst är framförallt deuterium som finns här och litium. Litium använder man för att få fram tritium som vi har i maskinen. Så att, tittar man på det här så finns det, om vi tar till exempel Europa, väldigt goda argument för att satsa på fusion. Ja, utvecklingen då. Och man kan väl säga att många av oss här var ju inte ens födda när inklusive mig själv faktiskt, när man startade utvecklingen av fusion på allvar. Lyman Spitzer som står här, han fick idén till den här maskinen han stod i en skidlift. Den är 8-formad faktiskt och det är det som är smarta med den här apparaten. Han hade ett magnetfält som bara gick i den här riktningen. Inte en magnetfält som går runt så här och därför var han tvungen att göra den 8-formad. Hans stellarator blev dock inte någon framgång, den kom igen nu på senare år. Och sen gjorde man, det här var ju hemligt på den här tiden. Det var inte för 1958 man blev klassificerad fusionsforskning på initiativ av Sovjetunionen. Så att alla höll ju på lite var på sina ställen. På Imperial College så kan ni se här en urladdning. Här finns en elektrod, här finns en elektrod och det här är ett glaskärl som man har evakuerat och släppt in lite väte i. Och så ser man att det ser snyggt och fint ut. Den här plasmat då en stund. Men någon mikrosekund senare så börjar det kinka så här. Och en mikrosekund senare så slår det i väggen. Och den här urladdningen dör ut. Så runt 50- och 60-talet, så, eller framförallt 60-talet, så blev man väldigt, väldigt deprimerad. Därför att det bara dök upp nya former av instabilitet. Det här är korvinstabiliteten som ser ut som ett gäng prinskorvar ungefär. I maskinen och kinkinstabiliteter är den här som ni såg nyss som böjer sig mot väggen. Man upptäckte hundratals olika typer av instabiliteter. Det var naturligtvis kanske bara 10-tal är verkligen tuffa. Men de här, vi måste bygga sådana här maskiner så att de inte blir instabila. Och att de har god energinslutning. Man får inte ligga och fluktuera och skaka för mycket. Turbulens gillar vi inte så mycket heller. För då läcker ut energi. Magnetfältet förstörs och så vidare. Men så kom, då och då så kom ju så här spännande upptäckter då. Man får säga upptäckter på det viset. Det här var ett framgångsrikt experiment. Det ska vi inte sticka under stol med. I Harvard. Det säger jag. Och som ni såg så ser här så var personsforskare väldigt propra på den tiden. Dock har vi glädjande nog ett större inslag av kvinnor nu för tiden. Pipa ska man gärna också. Men runt, det var nog i början på 60-talet, så annonserade de att de hade löst fusionsproblemet i princip. De mätte massvis med neutroner som kom ut ur den här maskinen. Och neutroner är ju ett tecken på fusion. Men det visade sig då vara lite tokigt för vad de hade egentligen fått här. Det var en slags instabilitet som var associerad med höga elektriska fält. Det gjorde att partiklar accelererades och neutroner skapades. Så det var liksom lite för intermittent för att kunna satsa på som energikälla. Men den här maskinen är faktiskt en föregångare till den vi har där borta hos oss. Så de lever vidare.
Men vad var det då som blev den tändande gnistan för fusionsforskningen? Jo, det var ryssarna som i 1950-talet fick fart på något som kallas för tokamaken. Det är en akronym för en ringformad magnetisk kammare. Här är deras tokamak T3, bild från 62. Det ligger ju Kurchatov-institutet utanför Moskva. Och hur lyckades de? Jo, de använde sig av väldigt, väldigt starka magnetfält. Någonting som man naturligtvis hade insett på andra håll. Men det här magnetfältet som går i den ringformade riktningen, eller den långa riktningen i ringen, om man ska säga, var extremt starkt här. Jag ser att man fyra testar. Det var till och med så att västvärlden inte trodde på det här riktigt. De förklarade att de hade fantastiska temperaturer. Så vi skickade då från England ett team som skulle ta tempen på den här marknaden. Man har nyss kommit på att man kan använda laser för att mäta elektrontemperatur. Så det tog väl närmare ett halvår att montera upp allting och få laserdiagnostiken att funka och så vidare. Och till slut så kom domen då, alltså, och vi fick då reda på att ryssarna hade fel. Det var varmare än vad de sa. Och det gjorde då att överallt i världen så började man bygga om sina fusionsmaskiner, tokamaker. Här har vi bra inneslutning. Ja, sen går det fort. 1979 så började man bygga den här maskinen i England, ett europeiskt samarbete. Joint European Torus, världens största fusionsexperiment. Där ser ni en person. Och den maskinen lever fortfarande faktiskt. Så här ser det ut i landskapet. Maskinen är här, monteringshallen där och är kontors- och administrationsbyggnader. Det är en väldigt framgångsrik maskin. Här inne, han brukar naturligtvis inte stå här för jämna. Här kan man klämma in en 100-150 kubikmeter plasma. Och här har man alltså värmt upp också till 400 miljoner grader. Om vi återvänder till den här lilla, min lilla punchline om trippelprodukten, så kan vi titta i det här diagrammet. Här har vi logaritmisk skala, temperatur. Här borta är 100 miljoner grader. Här har vi trippelprodukten. Ni kommer ihåg, täthet, temperatur, gånger plasmans avsvarningstid. Det ska vara så stort som möjligt. Så vi ska upp i det här hörnet då. Och här är en massa punkter på olika experiment. Vi fick ett amerikanskt experiment här, vi har ett japanskt experiment där, och massa punkter från JET. Och det intressanta är att man kan gradera trippelprodukten i år också. Så går vi från 1970-talet till typ nu då, så har trippelprodukten ökat en faktor 1000 och vi har bara en faktor 5 kvar. Den faktorn ska nästa maskin ITER överbrygga. Så det här diagrammet kan vi säga förklara för oss som jobbar i den här branschen att vi kommer klara det. Vi kommer att bygga en maskin som kommer att producera 500 megawatt fusion. Ja, här kan ni se just den här bästa pulsen på JET som motsvarar 16 megawatt då, under några sekunder. Det var nog för en liten köping under några sekunder. JET är livaktig och håller på fortfarande eftersom vi det är den största maskinen vi har, så vi vill använda den och förbereda oss lite grann för ITER som är på väg. Och här har vi då byggt om väggen inne i JET. Vi har lagt på beryllium på stora delar av ytorna här och wolfram här nere. Material som vi tror kommer vara bra att använda i ITER. För just material är en väldigt känslig sak. Här ute vid väggen kommer vi vara 1000 grader ungefär i reaktorn. Arbetstemperatur för materialet. Vi måste ha väldigt bra material. Så ITER är nästa steg efter JET nu. Mer än halva, alltså partners motsvarande mer än halva jordens befolkning är inblandade. Den är dubbelt så stor som JET i linjära dimensioner. Så att 2 × 2 × 2, det blir 8 gånger större volym. Vi ser på en person här nere va? Den här maskinen är stor. Och varför måste den vara så stor kanske ni undrar? Jo, det är just för den här energiinslutningstiden. Ju större
tvärsnitt vi har på plasma, desto bättre stannar den energi kvar som vi matar in. Då kan vi komma upp, då kan vi knäcka den här typen av produkter. Jag tänkte vi skulle prova tekniken här. Jag ska titta på en liten animation av hur maskinen ser ut. Fusion power plant known as ITER, which is Latin for the way. The objective is to understand the properties of matter undergoing intense fusion reactions and to serve as a test bed for future fusion power producing reactors. Inside the tokamak, high-powered radio waves at several frequencies and highly energetic beams of neutral atoms will heat and control the plasma or the fuel in the reaction process. The plasma is an ionized gas made up of the hydrogen isotopes deuterium and tritium that will eventually reach 150 million degrees. After the plasma has reached a sufficient density, it is further heated by injecting extremely high-velocity neutral deuterium atoms. These charged particles are confined by the magnetic field, and their density continues to build over time. As the beam particles collide with the lower energy plasma particles, they transfer energy to the plasma, thereby heating it and driving current. Ja. Det här var naturligtvis lite stiliserat och så. Det ser mycket mer kaotiskt ut i ett fusionsplasma. Men ni fick en känsla för i alla fall hur uppvärmningen funkar och komplexiteten lite grann i den här delen. Och IT är verkligen ett komplext projekt. Jämför vi med en Airbus 380 som innehåller ungefär 1 miljon komponenter, så är det 10 miljoner komponenter i IT som ska passa samman då med hög precision. De som deltar i projektet kommer från USA, här från oss själva, från Ryssland, Kina, Indien, Korea, Japan. Och det finns fler som Brasilien och Pakistan och så vidare som vill in i projektet. Men logistiken är lite knepig redan nu, så att vi nöjer oss nu. ITER byggs i Cadarache i Sydfrankrike, inte så långt från Marseille. Och det ser ungefär så här då. Här har vi kontorsbyggnader och här har vi själva anläggningen då. Vackert lagd in på en kulle då för att det inte ska kunna bli översvämningar och så vidare. Jag var där i våras och kunde konstatera att det byggs. Och här har vi då seismiska dämpare. Alltså gummiklossar inbäddade i stål. Varpå hela anläggningen ska byggas. Så även om det skulle skaka ordentligt i marken så ska det inte påverka ITER. Den här byggnaden var klar sen i halva monteringshallen för polyidalfältspolarna som de kallas. Den byggnaden är 260 meter lång och en del spolar som inte kan frakta ska fixas ihop här. Så dimman är på gång nu att bygga ITER. Här ser ni en väggsektor som ska hålla en av de superledande magneterna. Där nere har ni en person. Så det rör sig om stora saker. Men nu kan vi komma till svaret på ett av era frågor. En av era frågor då. Varför tar det här som erbarmlig tid? ITER ska ju vara klarat någon gång 2022. Och vi har kört deuterium tritium någon gång i mitten av det årtionde. Då kan vi titta på den här bilden då, som visar olika komponenter, vem som gör vad här. Då ser man att
Jag tror dalfjällsborna, ni vet de här stora rackarna som ger magnetfältet i den riktningen. De görs av Japan, USA, EU, Ryssland, Korea och Kina. Men är det så smart? Varför inte låta säg Tyskland, om de nu är bäst på det, göra de här? Men då är det en politisk fråga. Man vill att alla de här parterna ska kunna lära sig, ska få lära sig att bygga en fusionsmodell. Alla vill vara delaktiga. Och det gör ju att skulle någon gå i konkurs i något land här, eller vi får problem med leverans från någon enstaka, så försinkas vi hela projektet. Men det får vi ta. Det står ju uppe. Ja, bara för att kort rekapitulera nu. Det här är en del av den ringformade plasman. Tanken är då alltså att det ska bli fusionsreaktioner här. Plasman möter en första vägg. Och här borta har vi då en ungefär så här tjock mantel som tar emot neutronerna som kommer från plasman. Och det kommer ju bara flöda ut neutronerna och värma den här manteln. Och på det viset så får vi värme som vi kan utnyttja i den här kylvätskan som kan driva turbiner och generatorer också, på så vis får vi elektricitet. Så att fusion ska generera elektricitet genom att vi kokar vatten på grund av att väggen blir varm eftersom neutronerna brakar in i väggen. Så det är tanken. Men du inte sa det. Och JET har producerat 16 megawatt. ITER ska ge oss 557 megawatt under några minuter. Och DEMO som sedan följer 2035 ska ge oss ett par gigawatt fusionsenergi, förhoppningsvis under väldigt långa tider. Så DEMO är nästa maskin. Och Q här står för hur mycket energi man får ut jämfört med vad man matar in. Ja, hur ser den här tidsskalan ut för utveckling av fusion? När har vi fusion till att driva lamporna? Ja, det här är något som vi kallar för fast track som vi har använt oss av några år nu som ett riktmärke. JET har vi haft här. Och vi har väldigt mycket teori under minska beräkningar. Vi bygger ITER och parallellt med ITER så bygger vi en materialtestanläggning i Japan förmodligen. Och sen sätter vi samman de här två resultaten så att säga, till DEMO som ska stå på utrör runt 2035. Kommissionen var inte helt nöjd med den här planen. De ville ha väldigt tydliga besked. Så att vi har kommit nu med som kallas för Future Roadmap. Och det går via mig att få hela tjocka broschyren om man vill. Där vi har delat in utvecklingen i ett antal undergrupper på det här viset. Där till exempel låg kostnad ingår, säkerhet, material och även en alternativlinje som jag strax kort ska behöva. Fusion Roadmap är en tidskarta för utveckling av fusion. Och där står det i princip år för år vad vi ska göra. Men det förutsätter att vi har pengarna också. Det är den lilla förutsättningen. Och så här kan en anläggning se ut i framtiden. Alltså egentligen inte så mycket annorlunda mot hur ni föreställer kanske en kol eller olje eller kärnkraftsanläggning idag till det yttre. Kärnkraft, ja. Hur är det med säkerheten när vi pratar fusion? Ja, bränslet är radioaktivt. Tid som är radioaktivt, men med en halveringstid på 12 år. Men vi har gjort beräkningar, vi har gjort fallstudier som visar att skulle vi förlora stor mängd tritium av det som finns på anläggningen så behöver vi inte ens evakuera om man lägger en anläggning i mitten av en ruta med en kilometers sida. Så att där har vi inte något stort problem. Men sen har vi de här neutronerna som far in i väggarna och transmitterar materialet där och aktiverar det. Och där kan vi i ögonblicket när vi ska byta ut väggarna så kan vi ha en aktivitet som närmar sig den som fission. Men som jag strax ska visa så klingar aktiviteten av väldigt fort för vi kan ju välja material. Sen finns det andra problem som har att göra med plasmafysiken. Vi kan få enorma instabiliteter som kallas för disruptioner som kan böja magnetfältspolarna och
få anläggningen att haverera rent elektromekaniskt, som vi måste undvika. Allt det här har vi naturligtvis väldigt mycket fokus på och koll på. Om vi jämför relativitet från fission och fusion. Här har vi antal år efter nedstängning då. 100 000 och 10 000 år. Och här har vi radioaktiviteten. Så ser vi då att för fission så klingar jag radioaktiviteten av väldigt långsamt. Använder vi vanligt stål då, för en fusionsreaktor, så har vi redan efter 100 år en aktivitet som motsvarar den som finns faktiskt i vanlig kolaska som kommer från kolkraftstationen. Och väljer vi mer avancerade material så kan vi hamna i låga nivåer redan efter ett tiotal år. Kiselkarbid är helt fantastiskt. Det blir aldrig särskilt farligt. Så det finns en stark utveckling inom det området också. Så fördelen är alltså att inom fusion kan vi välja väggmaterial. Och vi kan utförvara. Och det blir ingen transport av material. Alternativ till tokamaken. Jag ska bara kort säga då att det finns och har genererats massor med olika idéer som verkar rätt seriösa och gångbara för att byta ut tokamaken mot en kanske mer kompakt anläggning. Billigare anläggning som fungerar lite smidigare. En Sveriges tokamak är en lösning. Här drar man ett magnetfält i mitten här och så får man ett magnetfält runt som håller plasman på plats. Och man slipper alla de här spolarna på utsidan. Sådana experiment finns och är väldigt framgångsrika. Vi har Wendelstein, en stellarator i Tyskland som är ganska knepig på det viset att magnetfältspolarna är tredimensionella och går man runt plasmat så har det en tredimensionell form. Och det är alltså fortsättning på Neumann Spitzers gamla idé som nu har, tack vare moderna datorberäkningar, och fått en renaissance. Så ser den maskinen ut som vi bygger nu i Greifswald i Nordtyskland. Så det kommer bli en väldigt stor testanläggning för alternativ magnetisk inneslutning. Och vitsen med den här anläggningen är att den är inte pulsad utan den kan man stå och puttra hur länge som helst. Ja, sen har vi vår egen som är representant för reverserade fältpinchar. Skulle det här lyckas behöver man inte ha så starka magnetfält och man kan bygga mindre maskiner med högre täthet. Och de här bilderna var tänkta att visa lite grann vad vi gör. Jag tror inte jag hinner gå igenom det så mycket. Men vi har en ledande position internationellt när det gäller att hålla vissa instabiliteter på plats. Just det att vi känner av dem när de är på väg och sen så har vi spolar som vi matar in magnetfält i skicka tillbaka de här instabiliteterna. Stabilisera dem. Den här liten överdrift av hur det kan se ut. Sen kanske ni har hört talas om en annan typ av fusion. Det är nämligen så att det finns en annan typ av fusion som heter högerinneslutning som är där det byggs eller har byggts reaktorstora anläggningar. De ligger alltså före oss inom det här området och det är en helt annan typ av fusion. Tanken är att brisera små vätebomber. Man har alltså ett urin, en kapsel, stort som en ärta ungefär, som är ihåligt. Men så har man deuterium tritium på utsidan fruset som ett skal. Men längst ut har man ett plastmaterial som kan evaporera om man belyser med kraftiga lasrar så här. Och gör man det där på under nanosekund ungefär så kan man få kompression och en temperaturökning på grund av kompressionen som ger tändning och man får som en liten vätebomb. Det här kräver då i ett kraftverk att det kan göras 5-10 gånger i sekunden. Och det är ganska krävande, som sagt. Jag sa att det finns en reaktorstor anläggning och det finns det i Lawrence Livermore-laboratoriet i Kalifornien. Här ligger den och så mäter man det mesta i fotbollsplaner och den är ju ett par fotbollsplaner stor. Och tittar vi på lasrarna på insidan så är det naturligtvis state of the art. Det är 192 lasrar som under en väldigt kort tid genererar mer effekt än vad hela
världen konsumerar. Men när vi snackar, vi pratar i nanosekunder nu förstås. Och spetsen på den här bridgepennan då, så sitter själva klipsen i den här reaktionskammaren. Och på här fokuseras då de här lasrarna, men faktiskt inte direkt på själva klipsen, utan på en guldcylinder. Så lasrarna kommer in här från sidorna in i guldcylindern, studsar här på insidan, genererar bromsstrålning som då jämnt och fint belyser klipsen som finns här inuti. När cylindern exploderar naturligtvis instantant då. Men just den här indirect drive har visat sig vara väldigt framgångsrikt. Det här är en europeisk idé hur det ska kunna förverkligas. Det är för hyper, en pappersprodukt än så länge. För Europa satsar inte så mycket på trögelsfusion än så länge. Det finns en stor anläggning som är lika stor som NIF, som den här som jag pratade om nyss, amerikanska, som ligger i Bordeaux. Den är lite på efterkälken, men den kommer snart igång. Så det är intressant att följa den utvecklingen också, för att trögelsfusion är förmodligen inte en dyr fusionsform om de lyckas, men de har enorma problem att övervinna. De här lasrarna som de nu använder är väldigt dyra att driva. Alltså, på den här repetitionshastigheten på 10 skott i sekunden är svårt också. Men som sagt, ni ska vara medvetna om att det finns en alternativ väg till fusion som inte handlar om magnetfält. Ja, fusion. Stora maskiner, förmodligen dyrt. Är det så? Ja, vi kan börja med att titta på hur är det egentligen med energiforskningen i världen. Går man tillbaks från tidigt 70-tal framåt, så visar det här diagrammet hur mycket man har satsat globalt på energiforskning. Och vi kan kanske gissa vad som hände här i slutet av 70-talet. Många har ju varit födda då, ser jag här. Men ni kanske har hört talas om oljekrisen då, att oljepriserna gick upp enormt. Och money rules, så att man satsade massor med pengar på att utveckla till exempel kärnkraften som är det röda här. Fusion är det gula och det gröna här är förnybar energi. Men sen så gick ju då oljepriserna ner och back to normal. Och ni ser till med förnybar energi, det drog man ner på också. Så det var inte så viktigt heller. Nu ska man väl ärligt en snabb säga att om jag fortsätter den här till nu, tid jag inte hittar någon bra sån del, så börjar det här faktiskt gå upp igen. Men vi har alltså aldrig haft en så stark energiforskning som runt oljekrisen. Och i Stern-rapporten, det var en ekonom som drog slutsatsen att vi måste för ekonomin ska satsa mer på energiforskning och nya energikällor nu, annars får vi betala dyrt sen. Ja, hur blir det med fusion då? Ja, man kan titta på cost of electricity, som är egentligen vad det handlar om. Hur mycket ska vi konsumenter betala för varje kilowattimme? Och det påverkas självklart av fysikaliska parametrar som tillgänglighet. Det tar en stund att byta väggar i ett fusionskraftverk, hur lång tid tar det egentligen? Ja, och lite andra fysikaliska faktorer som kommer in där. Men det är också sådana saker som kostar att bygga en stor anläggning, kapitalkostnad och så. Och väger man samman det här, och det har gjorts i ett antal studier, både i England, Spanien och så vidare, så får man fram en siffra på ungefär 8 eurocent per kilowattimme för den första generationens deuterium-tritium-fusionsreaktorer. Och sen finns det ju en lärandekurva, så vi räknar med att priset kommer att gå ner. Det är ungefär där vindkraften ligger idag, ska man kunna säga. Därför direkta kostnader. Konstruktion, drift, bränsleförsörjning och nedstängning. 40 år ungefär. Men någonting som kommer då mer och mer att beaktas, det är det vi kan kalla externa kostnader. Miljöpåverkan i form av växthusgaser, andra miljöutsläpp, avfall, radioaktivitet och olyckor. Och det där blir lite subjektivt hur man ska vikta det här naturligtvis, men olika studier har gjorts och i dessa så är det så att det är vindkraft och fusion som faller ut bäst, med klart lägst externa kostnader, men fossila bränslen naturligtvis har en högre externa kostnad. Så väger man ihop de här så ligger fusionen bra till.
Och hur ser det ut med tid då, Tommy? Det, ja, så då har jag bara en bild kvar. Faktiskt. Den här bilden har genererats ganska nyligen inom den här gemenskapen. Jag har sett efter här på några bilder. European Fusion Development Agreement. Det är alltså det konsortium inom Europa som har gått samman, av stater alltså, som har gått samman för att utveckla fusion. Vi gör det i ett strukturerat, på ett strukturerat organiserat sätt och på bästa sätt utnyttja våra resurser. Vi har också gjort alltså ett scenarier, globala scenarier för att titta på hur kan vi se på möjligheterna för fusion i den framtida energimixen. Och här ser ni då en scenario för Europa, elektricitetsproduktionen för Europa, och det är kostnadsoptimerat med tanke på att vi får inte generera mer än max 550 parts per miljon koldioxid år 2100. Och i år, som ni såg på tidigare bild, så har vi redan kommit upp i 400. Så vi, det här kan vara ett rimligt mål att sätta för 2100. Och som ni ser då, det är den här väldigt pedagogiskt, den här bilden, den visar ju faktiskt att det kommer bli en energimix. Det kommer inte bli så att vi tror att, det är inte så att vi tror att fusion kommer att ta över. Det är inte så att förnybart kommer att ta över, utan vi kommer att vara beroende av basenergi i form av till exempel fission och fusion, vattenkraft, biomassa, men också från mer intermittenta energiformer som vind och sol. Allt för att det här ska kunna ge oss en ständig energiförsörjning på hög nivå. Och ni ser att energiförsörjningen kommer att öka också i Europa enligt planerna. Så då skulle det här innebära i det här scenariot då att fusion skulle stå för 42% utav elförsörjningen runt 2100. Ja, jag tror att jag har missnat adresserat de här frågorna som jag tänkte att ni kanske hade. Det är ett stort område här, man ska kunna prata hur länge som helst. Men nu sätter jag stopp här och så får vi se om det är någon fråga. Tack för mig. Birgit Bolin heter jag, jag har jobbat på professionen med. Jag skulle vilja fråga två saker. Det ena är en teknisk fråga. Det är det här med du talar om materialet. Men du pratar inte så mycket om det här med det pulsade och de påfrestningarna som blir spänningpåfrestningarna. Sen vet jag ju att i hjälpprojektet så var det ju då tvunget att alla skulle prata engelska, annars så skulle det inte funka. Hur är det lite med alla de språken, skulle jag vilja fråga. Det är en sociologisk fråga. Okej. Din första fråga är ju väldigt viktig för oss. Den är till och med problematisk för oss. Eftersom alla tokamaker hittills har varit pulsade maskiner. Och till och med ITER kommer ju vara pulsad med en typ kanske en halvtimme eller något sånt. Lång puls, men ändå puls. Det finns en hel del alltså designstudier som har gjorts för pulsade fusionsreaktorer. Där man lever så att säga på de här materialpåfrestningarna som skulle bli resultatet, men helst så vill man ju naturligtvis kunna köra maskinen istället. Stellaratorn som jag visar har ju en inbyggd sådan förmåga. Där driver man inte en ström runt och det är den som ställer till problemet för tokamaken. Men vi har jobbat mycket på strömdrivning. Det finns olika sätt att driva ström, både med tryckgradient i plasmat och med de här radiovågsantennerna som är. Så det är ett
ett av våra viktigaste problem, som du sa, jag adresserar inte, det kanske är språkproblem. Alltså, på min avdelning här borta så vet jag inte vilket språk jag talar i regel, utan vi är så mixade. Men du tänker kanske att alla kanske inte pratar engelska, eller så? Ni är ju färre där. Ja. Fransmännen är så illa tvungna att lära sig lite engelska. Alltså, jag har inte sett det som ett problem vad det än varit faktiskt. Det finns ju de som pratar dålig engelska, men de försöker. Jag vet att man såg på Yster, de som kom till Oxford skulle lära sig engelska. Ja. Du nämnde tätheten på plasmat. Jag bara undrar vilken sorts täthet, var är vi att prata någonstans? Hur stor är massan i den här reaktorerna på just plasmat? Bra fråga. Jag nämnde ju då att plasmat kanske bara i IT har vi 1000 kubikmeter plasmat, och plasmat väger bara något gram. Men det är faktiskt så att vi har bara några atmosfärer. Om du väger samman så multiplicerar plasmatemperatur och plasmatäthet, så får du bara några atmosfärer. Och det beror på att tätheten är bara en miljondel av den i luften ungefär. Så att i princip skulle du kunna sticka in fingret snabbt i ett 400 miljoner grad i plasma och få ut det hela skillnaden. Ja, flera frågor? Jag har en fråga om forskningsmotivation. I ett sådant kolossalt långsiktigt projekt, så att någon påtaglig nytta av fusionsenergi, det har vi inte förrän 2050 cirka, om vi tittar på de här bilderna. Är det inte tufft att uppehålla motivationen i forskningsgruppen när målet ligger bortom förmodligen, ja, jag vet inte hur många som är kvar i livet 2050? Ja, det är sant. Man kan lösa det på olika sätt. Jag som forskare väljer att arbeta med forskning som har tillämpning både nu och framöver då, om man tittar långsiktigt. Jag tror flera av oss väljer den banan då. Man kan till exempel, om man jobbar med simulering av plasmor, man jobbar med teoretiska modeller, då kan de vara användbara på strömningsmekanik till exempel redan idag. Material, det finns väldigt mycket spin-off-effekter från fusionsforskningen som jag inte heller hann prata om idag. Det antyder lite grann på den här bilden om olika plasmatillämpningar. Så det finns en hel del som har ena foten in i tillämpningar också som i den här världen. Men naturligtvis är det tufft att behöva se de här bryttiderna. På IT jobbar med tvåskift, men det går ändå ju trögt av de här logistiska skälen. Och det blir de stora maskiner som måste planeras. IT är ju jätteförsenad. Vi skulle kunna börja bygga IT för 15 år tidigare egentligen än vad vi gjorde. Och det är politiska debakler som kommer in där. Till och med JET som började bygga 79, den fanns ju på pappren 5, kanske 10 år innan den började byggas. Ja, det är lite trist. Hur mäter man en temperatur på 400 miljoner grader? Ja, man stoppar inte in någonting i plasmat, utan man tittar lite indirekt. Alltså, egentligen kan man ju säga att när vi skjuter in med en laser på plasman så skjuter vi in någonting faktiskt. Alltså strålning då, som då sen får växelverka med plasmat, och sen tittar vi på hur den ser ut när den studsar ut igen. Det är lite grann som en ambulans passerar, du kan höra hur fort den kör genom att den ändrar frekvens. Va? Så att titta på reflekterat laserljus från plasmat är ett sätt. Vi kan också titta på partiklar som faktiskt skrinker ut. För ibland så tar en jon med sig en elektron, och då kan den smita ut genom magnetfältet, och så kan vi titta på rörelsen hos dem. Och så har vi fler metoder. Men jag är teoretiker, så att om det finns någon experimentalism, tycker att jag borde sagt något bättre här, så kan jag göra resten.
Men det finns många olika sätt. När kan det vara intressant för industri och andra att börja investera i fusion? Och då är det faktiskt så att det är intressant redan. Vi har en enhet i Barcelona som heter Fusion for Energy som sköter kontrakten för ITER. Och där är ju väldigt många nationer i Europa inblandade och Sverige tog ett nog dåligt inblandade där. För när demo sen byggs, då har ju de här som jobbat med ITER en stor fördel att komma in i sällskapet. Och sen är vi ju igång. Va? Demo är ju en prototyp. Alltså maskinen efter ITER är en prototyp som i princip ska se ut som Vattenfalls och E.ONs och andras önskereaktorer när de ska välja fusion. Så det är ju ett svar. Att det är nog läge att börja sikta in sig redan nu med tanke på framtiden. Så temperaturen som ni har kunnat uppnå nu är så högre än den i centrala delar av solen. Varför har ni inte, vad är det som skiljer fusionsreaktionen i solen och på jorden? Och varför fungerar inte den på jorden? Mm. Bra fråga, men det förklarar jag inte heller egentligen. Utan det finns olika möjligheter att få fusionsreaktioner. Så man kan välja olika partiklar. Du kan välja vätekärna och en borpartikel till exempel. Då får du inga neutroner alls och du får ingenting som kan orsaka radioaktivitet. Så det är en senare så kallad exotisk reaktion som vi tittar på. Den enklaste av dem alla, alltså väte-väte, den har tyvärr ett litet tvärsnitt som man säger. Alltså lite sannolikhet att äga rum. De kommer att passera varandra ofta men det kommer inte bli en fusionsreaktion. Va? I solen så finns det mycket massa va? Så att där räcker det till då. Solen var gjord av deuteriumetrisen, då skulle den ha exploderat för länge sedan. Men det är den bästa ämnen man kan välja överhuvudtaget för att få hög tvärsnitt, stor sannolikhet för fusion, givet temperatur och täthet. Liksom. Men kanske vill vi nå de här mer exotiska reaktionerna sen, så vi kan kontrollera att vi kanske inte genererar någon radioaktivitet alls. Bara alltså, kinesiska. Jag har en fråga som ligger lite vid sidan om själva fusionsreaktionen och man ska alstra elektrisk energi och gå ett steg från att all den värme som alstrar med vatten och så köra det i generatorer då. Och frågan är om man kan, samtidigt som man funderar på alla de här plasmaeffekterna och så vidare, kan man fundera på ett nytt sätt att för själva elgenereringen. Du menar inte värma att koka vatten? Något annat? Ja, alltså det är en lite annan fråga. Men det här att generera elenergi genom att koka upp vatten till ånga och så vidare är något gammalt. Om man kunde hitta en modernare princip där. Och det har man tittat på redan på 50-talet. Modelgeneratorer och såna här saker. Så man går direkt från de här laddade partiklarna, utnyttjar deras elektriska energi så att säga, omvandlar den i olika typer av maskiner. För det skulle ju innebära att du slipper gå ner i verkningsgrad. En sån här värmeomvandlingsprocess, där förlorar du minst 60% av energin när du omvandlar till elenergi. Genom att använda laddade partiklar och direkt omvandla så skulle du ha mycket högre verkningsgrad. Däremot så är det ju lite knepigt då hur man ska bygga magnetfälten så att man ska kunna få tag på de här partiklarna.
de här laddade reaktionsprodukterna. Och det har diskuterats en hel del och finns lite olika förslag. Men som vi, med tanke på den här frågan, vi vill gärna först bygga ITER och visa att fusion fungerar. Det känns som att det är läge för det nu. Vi måste visa världen att proof of principle, att fusion fungerar. Och då gör vi, då går den enklaste vägen. Så ITER är ju faktiskt den enklaste vägen. Det är det till tritium och det är en stor marg. Enklare än så kan det inte bli då. Och sen så kommer vi säkert att gå i den här riktningen som du säger bland annat. Lite mer ekonomiskt utnyttja att ladda partiklar med avancerade reaktioner. Nej, vi kan ta ett par tre frågor till. Jo, en lekman här. Det här materialet som de här reaktorerna, fusionsreaktorerna också. Den kraft som åtgår till att bygga dem, om man säger så, innan de kanske har kommit igång, det kan knappast vara vindkraft eller? Är det kärnkraft som är då? Ja, förstår du vad jag menar? Om det är industri som framställer, om det är komplicerade material som ska tåla hetta i vägen och allt, och det är väldigt stora saker. Så det måste ju vara väldigt, en väldigt energikrävande industri som bygger dem liksom. I din tanke här att även om fusionen skulle vara uthållig energi så kanske man måste använda fossil energi för att bygga komponenterna? Är det så? Fossil, utan jag tänker mig ju kanske som den där tabellen ned då, att man behöver kärnkraft parallellt och kanske under en viss tid. Okay. Det är motståndet, men det är sånt som folk frågar sig. Liksom. Vi brukar, i fusionssamhället är vi lite brända. Vi brukar inte uttala så mycket om fission och kärnkraften. Vi har blivit sammanblandade med dem så mycket tidigare. Då. Nu är Energimyndigheten till exempel har lärt sig skilja på oss nu faktiskt. Man har ju lite över relationen där, för att vi var gott. Man var på ett föredrag för inte så länge sedan, det var kanske ett par år sedan. Och då är det det här med vem som ska få forskningspengarna och att borde inte stå i motsättning till dem, tycker jag. För att jag tror att båda de här energislagen behövs. Men på lång sikt kan fusion räcka liksom. Ja, alltså det vill jag också säga att... Kan man avveckla fusion på 500 års sikt? Okej. Vi som jobbar i ett fusionssamhälle, vi ser inte någon motsättning med andra energislag. Inte heller med fission. Fission kan ju fylla en lucka tills vi är klara och kan leverera våra maskiner. Sen sa du någonting... om vad det är jag ska fylla i. Ja, jag kommer inte på det nu, men det som initialt behövs för att framställa de här komponenterna då, det är ju den typen av energikälla som vi kan se idag. Fusion, det var det jag ville komma till, är ju en baskrafts- eller basenergikälla. Och det, vi måste ju ha tillräckligt mycket av den så länge vi inte löst lagringsproblem för förnybara energikällor. Det lär bli knepigt att lösa de problemen därför att de blir kostsamma då också. Så att, tittar man på de här scenarierna så är det inte så att vi är särskilt känsliga för förändringar i kostnader för förnybara energi eftersom kostnaderna räcker inte i det här sammanvägda bilden utan det handlar mycket om hur kan vi leverera när i alla tider energi. Men som sagt, under den här uppbyggnadsfasen så kommer vi även där använda energi från alla möjliga håll. Men det här, jag tycker det är intressant att se den här bilden som man kan se i många andra energistudier också, att det blir en mix i framtiden. Det kommer inte vara ett enda dominerande energislag.
baskraft. Betyder det att man i framtiden även behöver ha reglerkraft som vi har idag? Eller kommer fusionsreaktorerna vara lättare att även kunna använda som reglerkraft så att man kan ta hela biten? Effektbortfall som man säger. Menar du vattenkraften som reglerkraft? Ja, det kör vi här i Sverige. Det är tanken. Om vi kan nå dit här, det vet jag inte. Men tanken är att fusionskraft ska ha en liknande roll som kanske kol och kärnkraft har idag i termer av baskraft. Då. Ja, okej. Okay. Jag funderar på om den hade lite större potential på det området också. Men det är kanske inte tidigt att uttala sig om tekniskt. Det kan vi säga redan idag att det blir mer. Det blir baskraft. Ja, det blir ju definitivt. Men alltså, det här är bara ett scenario under vissa randvillkor, så att säga. Man kan tänka sig en större fusionsandel givetvis. Men det är nog för tidigt alltså, att säga precis hur stor den andelen blir. Det här är ju en kostnadsoptimering givet hur, att vi ska släppa ut väldigt lite koldioxid. Säkert bra att komma ner och ner på fler som har frågor, men jag tycker att det är ett här och jag är